Det här är Stagneliusskolan, skolan som ligger centralt i Kalmar stad. Stagneliusskolan är inte en internatskola, men det finns en elev som tror att det är det. Det här är Edgar Trött. Visst ska jag tro att han är som vilken elev som helst, men faktum är att han faktiskt bor på skolan, trots att detta inte är tillåtet. Han tog studenten år 2007 med högsta betyg, men trots detta bor han fortfarande kvar och går fortfarande på sina lektioner. Ingen vågar säga åt honom eller skicka ut honom från skolan eftersom att det är som att han har aggressionsproblem. Ja, men vad är det som får dig att stanna kvar på Stagneliusskolan? Jag vet inte riktigt. Jag trivs mycket bra här. Och det kommer bra överens med lärarna. Och varför ska jag lämna om det går bra för mig här? Jag behöver inte lämna, jag behöver inte gå någonstans annan ställe än här. Det går bra här. Men vad tycker lärarna om att du är kvar? Ja, det ska väl de skita i. Jag går på deras lektioner, det är allt som räknas. Jag har bra närvaro och högsta betyg. Vad ska de bry sig var jag bor? Jag tycker bara om att bo här, för jag vill här lämna så jag är i fred i alla fall. Vi lyckades få Edgars tillåtelse att filma hans rum på skolan. Ingen har någonsin fått göra detta tidigare. Den förra personen som försökte göra detta utan tillåtelse hamnade på sjukhus med allvarliga hjärnskador. Det är vi som skulle filma ditt rum. Men det är ju faktiskt så att du bor på ett, eller du bor i ett rum här på skolan. Ja. Hur fick du det rummet? Vi kan säga som så här att jag känner vaktmästaren lite. Jag hjälper han med vissa grejer och han hjälper mig med vissa grejer. Så han tycker det är okej att du... Han har gett mig vissa privilegier, ja. Och vad är det där för någonting du har hjälpt honom med då? Det kan vara allt ifrån... Ja, det ska väl inte jag behöva säga till dig eller det är fan mitt privatliv. Ja. This is Edgars place, om man säger. Det är fint för mig, det duger kanske inte bästa för alla, men jag tycker i alla fall att det är ett bra ställe att försörja sig på, leva och sånt. När det kommer till sömnen så brukar jag faktiskt sova på den här bänken, den är skön, den är lång och så, och det är bra för mig. Och sen om jag vill ha ett mjukare underlag ibland så brukar jag lägga mig på mattan. Visst, det är lite smuts, men det är fortfarande ett bra underlag att sova på. Jag har mitt bord som brukar plugga på. Det har hållit i alla 5 år jag har bott här. Ut härifrån. Ut! Kan du gå härifrån? Gå bara! Vår reporter Robin lyckades sätta upp en ytterst liten övervakningskamera under vår vistelse i Edgars rum. Edgar, han är väldigt speciell. Av det jag har hört så har han ett eget rum på skolan. Det är hur konstigt som helst. Det låter hur konstigt som helst för mig i alla fall. Så för mig verkar han i alla fall inte normal.
så mycket att säga. Jag känner han inte och det är inte ofta jag stöter på han, men av ryktena man har hört så har han ett eget rum och det känns lite skumt. Och så har jag även hört att han har aggressionsproblem. Har du några kompisar på skolan? Ja, jättemånga. Det kan man med mig. Umgås du med någon? Här alltså? Nej. Så, inte det? Nej. Varför inte det då? Jag tycker om mina grejer, de tycker om sina. Fotboll och sånt där konstigt, töntigt saker. Jag gör mina grejer själv. Jag tycker det är roligare att vara själv. Fast alla tycker om mig ändå. Idiot, jävel! Edgar trivs bra på Strenelius skolan och han har inga som helst planer på att lämna byggnaden i framtiden. To the bright side of the road. Jag gör mina grejer själv. Jag tycker det är roligare att vara själv. Fast alla tycker om mig ändå. Hur gammal är du egentligen? 23. Hahaha.